applicera det som jag jobbar med högtalarmässigt då, som jag efter väldigt många år av ångest och provande fram och tillbaka så har jag fastnat för Yamaha NS10 som kanske mina huvudmixmonitorer, som ju så många andra kör. Och sen har jag hittat den här monitorn som heter Barefoot MM27, som är en ny amerikansk butikmonitor kan man väl säga, som har blivit på kort tid blivit fanatiskt mottagen bland många av världens professionella mixare, som är ganska fantastiskt på det sättet att den presterar som en fullformat högtalare, men i närfält vibben då, så att man får väldigt lätt, en lätt mixad högtalare som översätter väldigt bra och som man även kan master på. Det är därför jag gillar den. Man vill inte ha för mycket högtalare i fältet, utan nej, man är riktigt bra så man kan lära sig den lite stället. Mm. Ett bra tips, nästan budgettips kanske man kan kalla det i high-end-svängen i alla fall. De här Siemens, eller även Tab Telefunken har gjort samma modell, som heter V276. Jag tror den heter 676 när Telefunken gör den, men det är samma prylar. Sjukt bra preamp för sång och gitarr. Extremt smooth. En bra bett som inte kostar skjortan heller. Som är på en av mina absoluta favoritpris. Och till den brukar jag koppla på sång Teletronics LA2. Fantastiskt. Kompressor-pluginsen som folk använder går inte att jämföra med riktigt. Om det är någon kompressor som verkligen är stor skillnad mellan original och alla mjukvaruemuleringar, då är det just de här jackarna. Mm. Jag har ägt sjukt många sångmikrofoner genom åren. Från Neumann M149 och ett Kolby-system och Manly Reference och fan och hans moster. Så mina nuvarande favoriter som säkert kommer ändra sig, det är en U67. Fantastisk mikrofon för sång. Låter sjukt mjölkigt. Pris. Ett bra sånt här exemplar får man kanske ge 50 000 för någonting, skulle jag gissa. Så att de är väldigt mycket mer överkomliga än Neumann U47, originalen. Och U47-erna är ofta ganska dåligt skick. Ofta är de reskinnade och sådär, och då kan de ändå låta lite hur som helst. Då ska man verkligen hitta någon som låter bra, då är det samma kapsel som de här K67, det senare kapseln. Den här gamla klassiska M7-kapseln för U47, när de finns inte original i väljudande skick, utan då är de alltid riskliga, men vet man inte riktigt vad man får. Världens bästa U47 remake, som av många anser inte alls är en remake utan som är en riktig U47. Wagner U47. Günther Wagner var Neumanns chef. Samlade på sig gamla reservdelar, new old stock, och byggde en bunt med U47 så som skulle låta om de skulle varit nya då. En del av delarna här är då nytillverkade efter originalspecifikationen då. Av många ansedd var den bästa moderna U47. Mycket cleanare i soundet än den gamla smutsiga U67, men utgör ett väldigt bra komplement. Så mellan de två och en Shure SM7B, smutsig dynamisk mikrofon som är grymt bra för man vill ha väldigt tight och nära sång och lite, kanske lite hårdare sång och sådär. Så lite mer aggro-vibben. Då ska man köra på det. Lyssnar man på senaste Paris Lost-skivan, Faith Divides Us, Death Unites Us, SM7 på nästan allting. Yes. Det var vad vi jobbar med. Gitarr och bas. Några tips? Absolut. Gitarrkabinett. Viktigare än vilken gitarrtopp man använder.
Har man en bra gitarrkabinett som är gott uppmickad, så kan man byta mellan Engel och Crank och ja, Mesan är väl kanske lite annorlunda i och för sig. Och Kettner och lite olika toppar, och de kommer låta ändå inte så stor skillnad som man kan tro, utan väldigt mycket handlar om matchning och val av kabinett. Själv gillar jag de här Mesa med Vintage 30-element. Jag tycker det låter väldigt, väldigt bra. Och kan vara ett hett tips. Är du med på någon produktion? Ja, många. Mm. Ja, jag skulle säga både det senaste hoppet och det senaste i många fall har med dem här. Fast där, jag brukar alltid vilja blanda i för sig. Jag lägger 4 kompitarer, så vill jag lägga 2 stycken med en topp- och lådkombination. Och så gitarr 3 och 4, sen med en annan topp- och lådkombination. Och sen vill jag alltid ha en annan låda, åtminstone när jag lägger lead-gitarr och solo och sånt. Annars blir det väldigt svårt liksom. Många som trackar gitarr idag, de spelar in allting med samma prylar liksom. Kanske reampa, det blir väldigt svårt att få in solorna i kompitarrgröten och sådär. Så när jag mixar, om jag har DI-signaler, om jag har fått med DI-signaler, så brukar jag faktiskt, jag som sagt, jag reampar i mix med något av det kompitarrljudet, om jag gillar det, eller solljudet, om jag tycker att det blandar bra då, med vad man spelar till. Mickar för gitarr, så ja, det är ganska konventionellt. Jag har provat mycket mickar genom åren, och det jag gillar bäst är SM57. Jag har några stycken, lite sån här TL har jag skrivit på dem, betyder att transformatorn är bortkopplad, transformerless. Det är lite svagare output, men lite öppnare ljud. Även en moddad Mercenary, amerikanska företaget Mercenary Audio, de gör en 57 där de har bytt ut transformatorn mot en lite mer high-end tab-transformator. Det är lite annan frekvensgång, så den brukar vara väldigt trevlig. Då brukar jag lasta upp ett gäng på alla kabinetterna, eller så här, högtalarna och kabinetterna för den. Väljer ut dem jag gillar bäst, placerar om de andra, rör mig alltid väldigt, ganska mycket i center av konen så här. Jag kan sluta med att det blir en mikrofon som används 100%, kan också bli 4 i någon form av kombination liksom, och jag tycker funkar bra tillfället. Beefy and great, Royer 121, fantastiskt bra bandmikrofon för gitarrförstärkaren, ingen hemlighet där. Kan funka grymt snyggt som ensam mic. För lite mer hårda gitarrer och sånt, så brukar det ofta vara skönt att ha en 57 med också. Även om det fyrkäppar är bra mickar att ha med på gitarrförstärkare, inte någon stor favorit för mig dock. Åtminstone inte för metal. Även den här jackan, MD441, riktigt fint exemplar. Kan vara riktigt schysst att ha med på gitarrförstärkarkombon också. För bas så är jag stort fan av Beta 52 faktiskt, baskaggen. Kan vara lite knöligt om man har spelat in baskaggen med samma mic. Men i slutändan så brukar det ändå, hur jag vänder vidare på det, bli Beta 52 som rosslar på rätt ställen och låter köttig och fet. MPEG-låda, fantastiskt fin. Ett tips kan faktiskt vara, om man vill ha lite, alltså cleant basljud med lite skit i, så att säga. Inte det här jättekleana basljudet, utan någonting som kan bryta igenom lite grann och ha lite karaktär. Lite tool-känsla sådär. Så kan det vara en bra grej att köra en gitarrtopp på en av de cleanare kanalerna in i en baslåda. Jag brukar göra det med Mesa, köra en clean kanal där. Ja, testa sig fram lite grann tills man hittar någonting som känns gött. Hur många bassignaler brukar du ta in? Jag brukar tracka en DI, clean DI, en mickad amp, och så kanske jag kör en sans-amp också vid sidan om. Men det beror lite på vad det är för typ av basljud jag vill ha. Har du några kompressorer direkt på signalen in, eller lägger du på det efteråt? Det beror lite på vad jag har vad jag har kvar, hur setupen ser ut i övrigt. Men jag brukar gilla LA2 också på bas. Kanske LA3 också, även LA3 brukar vara lite mer frekvent använd på gitarr och kanske upptagning för det då för tillfället. Dock inte mycket
kompressor på kompit här om ens något. Ibland kör jag, låter jag bara det gå igenom hela tiden för att få lite av den transformator karaktären som finns där. Däremot på sol och lidgitarr och sånt kan man få jobba lite mer på clean gitarr och jobba ganska mycket ofta. Det är två fantastiskt fint också. Det är lite glitter. Mm. Vad fint. Tackar vi Jens för den. Tack. Genomgången.